Tjena alla och välkomna till en helt ny video. Och idag så är alltså min första Weekend League Recap någonsin. Så gillar ni Weekend League Recap så glöm inte att tumma upp och prenumerera om du är ny. Snart 30k sub, så alltså legit nu, är du ny så subba på en gång, alltså snart 30k. Jag ska bara ta lite snabb info innan vi drar in i Weekend League Recapen. Det är så här att på fredag kör jag troligtvis, alltså till typ 99% kör jag en 10 timmars livestream. På hela Black Friday, jag går live ungefär vid 2, avslutar vid 12, jag tror det är 10 timmar. Skitsamma, long stream på fredag i alla fall, glöm inte att checka den. Sen på torsdag kommer jag köra en Weekend League pack opening när jag öppnar packs åt er. Och jag kommer ändra koncept på min kanal. Ni kommer inte längre höra av er till mig på Instagram, utan ni kommer behöva joina en Discord-server som jag har länkade ner i beskrivningen. Har ni inte Discord så bara gör ett konto, svinlätt. Bara gå in och joina där och sen så står det hashtag regler för Weekend League pack opening. Så klickar ni in där så ser ni regler och sen, ja, vet ni hur ni kommer göra sen. Men denna Weekend League var ju väldigt intressant. Toppar och dalar och ja, det var en berg- och dalbana den här Weekend League faktiskt. Okej, mitt lag som jag kör med ser alltså ut så här. Jag ändrar lite grann in i matchen, eller alltså i Weekend League. Jag ändrar om det typ 4 gånger någonting med lite så här små förändringar. Men jag tänker att vi kan bara ta en helhetsbild lite av hur den här weekendligan gick. Jag började på fredag kväll som vanligt. Alltså jag spelar nästan inga matcher på dagtid. Den här videon kommer även bli ganska lång, så du får jättegärna skriva där nere i kommentarerna. Vill ni se en lång weekendlig recap eller en kort? För det är så här, jag kan ju klippa ner det så att vissa matcher inte kommer med. Men liksom, jag känner ändå att jag tycker det är kul att kolla på Weekend League Recap som är lite längre. Och därför så gjorde jag den här videon till 25 minuter. Så vi testar med en 25 minuter lång video först. Sen om det är så att ni vill se en kortare så skriv det ner i kommentarerna. Så får vi se, jag kanske gör det till nästa vecka också. Men i alla fall, första matchen, alltså jag hade en tuff start. Jag hade en väldigt tuff start faktiskt. Som ni ser, 2-1, jag leder med 2-0. Jag chippar upp bollen i ribban. Alltså jag kan säga att de här första matcherna är väldigt tuffa faktiskt. Men jag lyckas faktiskt komma undan med 3-1 här. Han var grym, han första killen jag mötte. Men alltså det är inte kört än för han. Även att jag leder med 3-1, han gör 3-2. Det är 15 FIFA minuter kvar, det kan hända mycket. Men jag har lärt mig på mina år på FIFA att sista minuterna på spelet, alltså våga maska. Jag vet att det är inte kul att maska matcher, men när det kommer till 85 plus, alltså då tycker jag det är okej att maska på. Att folk gör det mot mig, då varför kan inte jag göra det mot dem? Jag började med att göra 1-0 i andra matchen. Alltså jag lyckas faktiskt komma undan de första matcherna med hyfsat tur, eller vad man skulle säga. Alltså jag hade ändå marginalen lite på min sida. Som ni ser här, en rage quittar efter, ja, 22 minuter. Jag gör 2-0. Han bara rage quittar direkt. Han var inte dålig heller. Jag minns faktiskt han. Nu så kommer vi till en intressant grej. Jag byter alltså ut Naldo mot Campbell Prime. Jag köpte han för 850k. Tänkte att han har bra stats, 80 pace, 90 försvar, 90 physical. Jag kände att ja, men det här finns potential till att han kan vara riktigt grym. Blev lite besviken där, men jag körde han hela fredagen i alla fall. Och som ni ser, han pressar på väldigt mycket, han tredje killen jag möter. Men jag tror jag faktiskt ska, jo, den här matchen vinner jag också faktiskt. Jag gör några riktigt fina mål. Det där är ett riktigt, riktigt fint mål faktiskt, utifrån mig själv. Och som sagt, jag säger också att det här är faktiskt första gången jag spelar in en Weekend League Recap. Så om det är så att de inte ser ut som alla andras eller inte, alltså jag vet inte, nu så bara reagerar jag på mina egna matcher som jag har klippt ihop. Så liksom, jag vet inte riktigt hur ni vill ha dem. Så ni får jättegärna skriva feedback till mig där nere om det är någonting ni vill att jag ska förändra. Ni förstår, någonting som ni vill att jag ska förändra i matchen. Övertid nu i alla fall i matchen. Och han gör mål på hörna. Jag vet inte fan vad Pogba gör. Jag minns det här målet väldigt väl. Pogba är på första stopp. Nu kommer Jesus där och bara lägger dit den. Men så, lite flyt kanske. Men jag lyckas göra mål på kickoff faktiskt. 2-2. 85:e minuten, så ska ni få se hur matchen slutar. Jag hade väldigt mycket jämna matcher. Matchen när jag vinner, vinner jag ofta med en måls marginal. Vi sätter dit med Alex Telles faktiskt. 2-3. Han var väldigt bra, Alex Telles faktiskt, för mig. Jag gillar han extremt mycket. Han har
Han gick ner en del i pris, nu har han gått upp ungefär 10k igen. Så han är snart uppe på det priset jag köpte han för. Men en vänsterback som jag rekommenderar starkt faktiskt. Går in i nästa match här, vi har record 3-0. Jag tänker att jag visar mina 10 första matcher, så ska jag förklara lite grann om hur jag tänkte i weekendligans gång, eller vad man säger. Han börjar med 1-0 där, med Mbappé. Det är ganska standard att komma upp mot ganska bra lag. Vi sätter lite med Pato. Pato har varit väldigt ojämn. Alltså jag skulle ändå säga att jag rekommenderar han. Jag kör en som striker med jägare. Tycker han fungerar väldigt bra faktiskt. Men han är lite ojämn. Vissa matcher gör han absolut ingenting. Springer helt fel och allt sånt. Så ja. Ni ser målet. Han flyttar sin målvakt. Jag gör 4-1. Jag tror även jag ska göra 5-1. Ja, här har vi William. Han flyttar sin målvakt igen. Jag vet inte vad han håller på med riktigt faktiskt. Men vi ser där att vi får en till rage quit. Dock i slutminuterna. Men sen är den här vart. Den här skulle bli väldigt tuff. Faktiskt. Jag får visa lite highlights här då. Super safe från min Färman. Rekommenderar Färman också. Väldigt mycket. Nej, det var Allison till och med. Tror jag. Jag vet inte. Kör jag med Allison eller Färman den här vart? Ja, bra räddning i alla fall. Jag sätter dit 1-0 med Pogba på hörna. Pogba är gud på hörnor. Han gör så mycket nytt mål för mig. Bra läge igen. Sjuk räddning. Sjuk räddning. Alltså Alisson hatar jag att möta. Hatar att möta Alisson verkligen. Nära där också. Dock Valencia, så jag förväntar mig inte att mål, eller att det skulle bli mål. 2-0. Matchen känns ganska stabil, men ni ska få se. Den här blir väldigt tuff faktiskt. Arnautovic trycker bort. Jag vet inte vem det var. Någon mittback, jag vet inte om det var Bailly eller någon. Han trycker bort mig riktigt rejält i alla fall. Men som ni ser, 85:e minuten, han får en mega kontring här. Det här. Jag förstår inte hur. Vad håller, kolla han, han har Lozano i form tror jag. Jag hinner i kapp. Vad gör han, slås han ifrån? Det är bara att springa ifrån och skjuta i mål typ. Sen så har han hörnan på den. Och det är hur nära som helst på att den går in. Helt sinnessjukt att den inte går in faktiskt. Men jag kommer undan. Jag har 5-0 i rekord. Kommer emot ett lag som jag frågasatte väldigt mycket nu. Eller alltså när jag såg laget. Och att han hade ju kunnat köra en formation där han hade både Sané och... vilka var det? Ja, hans strikers på både 10 kemi. Men ja, Fernandinho gör något jävla super touch där. Helt sinnessjukt hur den går in. Skitsnyggt mål faktiskt. Här är mitt fel, jag kommer åt den här trycka ner som man chippar upp bollen. Men den här matchen var jag för mig skulle bli ganska BS om jag inte är helt fel. Han har Alisson i mål. Och jag hatar ju att möta Alisson som jag sa förut, han är helt makalös. Kommer till ett jätteläge med Pato, det här ska bara vara mål. Inte mål. Halvlek, han har ett skott på mål. Eller ett skott, ett på mål. Och sen typ 47% bollen av. Jag äger matchen totalt. Hans målvakt gör ytterligare till super save. Jag kör stolpe ut på öppet mål, dock svår vinkel. Men jag hade ju kunnat gå in. En till skott här. Hazard var det tror jag. Den ska sitta faktiskt. Den ska bara sitta, men jag tror han flyttar sin målvakt lite. Jag tror min målvakt räddar den där upp i ribban. Och sen retur. Alltså det är riktigt jobbigt mål att släppa in. Men i 80:e minuten lyckas jag få dit 2-2. Det där målet är så viktigt faktiskt. Riktigt, riktigt viktigt. Men på kickoff. Ja, kolla bara här. Alltså han tajmar den röd. Den går in även att han får röd touch. Han bara spammar skottknappen. Men den går in ändå. Men matchen ska inte vara slut än där. Vi hittar ett läge med William. Och det är inte mål. För hans målvakt gör en mega räddning igen. Vi hittar dock till supersub Milinkovic Savic. Och vi får en röd touch. Eller röd time finish eller vad man säger. Det är 3-3. Kolla statsen. Jag lackar sönder den här matchen. Alltså riktigt, eller inte lack ska jag inte säga. Men jag kämpar och kämpar och kämpar. Men jag får liksom inte dit den. Kolla, det är en bra räddning det där också. Hade kunnat vara mål liksom. Tror jag nått till superläge. Just det, stolpen här ja. Alltså hade den där bara suttit så hade jag vunnit matchen. Hur svårt ska det vara?
Men han, kolla tiden här, 120 minuten. Jag typ blockar någon pass och sen skott felvänd 120 minuten, 4-3. Vad ska jag göra? Och där får vi vår första förlust, vi går 5-1. Kolla statsen en gång till. Hur vinner jag inte den här matchen? Jag frågar så att det här så många gånger när jag klippte ihop där och allt. Vi ska komma upp ytterligare en till tuff match faktiskt. Lukaku på topp och lite. Vi får lite med Fernandinho. Alltså jag säger det, Fernandinho blå är riktigt sjuk. Alltså han har bra skott, hyfsat snabb, bra på allt typ. Pato gör det riktigt fint. Pogba. Nu kände jag att ändå att alltså nu släppte det, om ni förstår vad jag menar. Alltså jag gör mål på alla lägen istället. Men i alla fall, jag gjorde ju 3 snabba mål där. Han får in en hörna. Nu kände jag att nu parkerar jag typ. Eller jag parkerar inte bussen, men han jag mötte körde väldigt defensivt. Och då kände jag att då kör jag också defensivt. Så ingen highlight någonting i matchen hände efter 3-1. Utan jag bara såg till att inte släppa in ett mål. Och sen så höll jag 3-1 liksom. Bra räddning där. Vi mötte ett hyfsat bra lag. Kommer inte riktigt ihåg alla de här matcherna, men jag kanske påminner mig själv eller vad man säger när man ser highlightsen. Just det, det var den här matchen ja. Som ni ser, 0-0 hela matchen. Och sen i 90:e så gör han det där målet. Den här matchen var en 50-50 match. Ja, alltså en 50-50 match kunde gå hur som helst, hur jämnt som helst. Och så får han till sitt första bra skott i 90:e minuten med Alexandro helt bombar sönder. Så där har vi 6-2, redan missnöjd. Jag alltså jag, om man säger, jag är väldigt så här, de 10 första matcherna jag ska vinna 9 av dem. Det är mitt mål liksom. Men ja, redan förlorat 2 matcher, går 6-2. Vi gjorde 2-0 eller 1-0 eller vad det var. 2-0 tror jag det var och rage quit. Vi går 7-2. Går in i nästa match, möter ett standardlag igen eller vad man säger. Jag får till en sjuk time finish med Pato. Finesskotten därifrån är helt brutal. Han får in något hörnmål på första stolpen. Jag släpper in mycket hörnmål på första stolpen. Jag vet inte vad jag gör för fel riktigt, men gillar inte att släppa in hörnmål, men man älskar att göra dem. Vi får dit med Pogba faktiskt. Jag kommer inte riktigt ihåg hur den här matchen slutar faktiskt, så det får se lite. Jätteläge med Pato. Tror jag missar det här. Ja, jätteräddning var det. Just det. Vet inte, han hade väl typ De Gea mål eller någon. Inte riktigt koll. Sätter dit den. Jättefint på kickoff. Kände att jag inte riktigt kunde styra mina min backlinje där. Jag försökte byta spelare, men det gick inte riktigt. Vi får dit 3-2. Pato igen tror jag. Är det här tryck på Pato kanske? Jag vet inte riktigt. Men något sånt. Han får dit 3-3 i 60:e. Mina matcher är riktigt sjuka faktiskt. Mycket mål den här weekendligan faktiskt. I alla fall de första matcherna. Sen så ska jag förklara lite vad som hände i slutet. Killen, jag vet att jag... alltså jag hade mycket lägen där man sköt i bort och han flyttade till målvakt, så därför valde jag att skjuta första stolpen, vilket var ett väldigt bra beslut där faktiskt. Jag kände redan där att han vann tillbaka bollen där med William. Vinner tillbaka bollen en gång till. Tiden är alltså 87:e minuten och han gör mål på det där. 87:e minuten. Det är en jämn match, men det är tråkigt mål att släppa in, för det är... det är så avgörande. Han gör en jävla superskott. Helt makalös hur den där sitter. I alla fall. 5-4 till han på förlängning. Men matchen är inte slut än. Vi får dit ett riktigt fint inlägg med Pogba. Det där målet. Kolla om på det där målet. Jag tycker det där var riktigt fint faktiskt. Offside. Går att diskutera. Men han sätter dit den. Jag flyttar faktiskt min målvakt mot första stolpen. Men han tar den inte då. Vilket är lite synd. Vi förlorar den där matchen. Hade jag bara inte släppt in det där skitmålet i 90:e så hade vi haft en till vinst. Vi går alltså 7-3, vilket jag är väldigt missnöjd med. Nu gör vi några riktigt fina mål här. Vi gör
2-1. Vi gör 3-1. Kan vara rage quit om jag inte helt fel. Tror rage quit? Japp, det är rage quit på den. Vi går 8-3 efter det där. Och nu kan jag börja förklara lite grann om vad som hände i mitten av weekendligan. Alltså om man tänker 7-3 är inte ett dåligt resultat, inte någonstans, på att jag har gått 6-4 och allting. Men det att jag lägger min ribba så högt nu och jag vill verkligen vinna varje match precis i början, så att jag har sån stor marginal till slutet för att kanske nå elit, guld 1 och så. Efter de här matcherna här, jag vinner den här matchen, eller ja, 8-3, jag tror jag vinner den här matchen, om jag inte helt fel. Så börjar jag känna det, hur jag blev omotiverad till att spela verkligen. Jag kände det att på lördagen, eller jag kan ju börja med att säga det, jag avslutade där på 9-3. Jag sålde min Campbell på att han höll inte och köpte in dessa. Ni som följer mig på Twitter vet att jag hade köpt han. Men i alla fall, jag kände det att jag hade inte marginalerna på min sida riktigt efter de här matcherna på lördagen. Jag kommer emot ett hyfsat lätt motstånd nu, tror jag. Jag gör 1-0 och sen så råkapar han mig bakifrån och nu så ratequittar han på att jag får ett rött kort med Varane. Vi går alltså 10-3, vilket fortfarande är ett bra resultat. Men jag ska visa lite highlights sen från de nästkommande matcherna. Där jag verkligen, alltså, marginalen är inte på min sida, jag blir omotiverad till att spela. Och allt slutar faktiskt med att jag bara så här. Jag slutar spela in mina matcher. Jag tycker inte det här är kul. Jag satsade på guld 3. Men allt skulle vända sig sen faktiskt. Men det tar vi lite senare. Han gör 1-0. Jag tror att den här matchen han dominerar totalt. Offside, frågetecken på den där. Han gör 2-0. Jag tror han gör 3-0. Jag tror han vinner med 5-0 eller något sånt där. 6-0. Inte riktigt koll, men typ 5-0 tror jag han vann med. Helt sjuk, kommer emot ett bra lag igen med Mbappé röd. Vi går 10-4, vilket är förskräckligt. Jag är irriterad på mitt rekord, alltså. Jag ska ha bättre rekord utifrån vilka matcher jag förlorade. De tre första matcherna var mål i 120, 90 och 90 som avgjorde liksom. Släpper in ett riktigt rötet mål. Sjuk räddning, jag flyttar målvakten. Jättebra räddning. Men ja, returen och sen in. Men jag ska faktiskt göra ett exakt likadant mål. Kolla på det här målet. Bam och retur. Det där är karma. Det där kallas karma. Det är två exakt likadana mål. Och där var jag tvungen att kyssa han också. För här börjar jag bli lite irriterad på spelet. Jag bara håller i bollen och maskar det sista och sen vinner den matchen. Werner är i form och Goretzka på topp. Han byter upp hans vänstra CM till striker, tror jag. Och lite, jag vet inte exakt hur han ställde upp sitt lag, men i alla fall, han har några riktigt sjuka räddningar i den här matchen. 0-0, sjuk match, men det är jag som liksom har, det är jag som borde leda matchen. Han får till ett jätteskott, tänkte jag säga, men det är faktiskt Kondogbia som styr in den där. Helt sjuk, jag fattar inte hur den där riktigt gick in. Det är förlängning nu i alla fall. Får dit den med Pogba på kickoff, tror jag till och med det var. Så det var riktigt gött. Det där målet är riktigt fint det där också. Vi vinner den här matchen. Jag går 12-4. Alltså om man kollar på rekordet, 12-4, det är ett bra rekord. Men det ska fortsätta med BS faktiskt. Det ska fortsätta. Den här matchen, eller nu kommer jag till så här att nu börjar jag tappa lite koncentration. Vad kan man säga? Jag började tappa lite motivation för Weekend League. På att jag hade redan fått mina 4 förluster liksom. Så jag spelade faktiskt inte in i början av den här matchen på att jag glömde bort det. Så 1-1 står det i alla fall. Han får dit 2-1 och jag tror det där är det målet han vinner på, om jag inte helt fel. Ja, Loris gör en sjuk räddning i 80 och efter det tror jag inte det händer så mycket. Han vinner med 2-1. Jag går 12-5, vilket är ett förskräckligt rekord enligt mig. Möter Busquets, Scream, David Silva röd och riktigt grymt lag. Han får till ett monsterskott med Busquets i början.
förstår inte hur Busquets fortfarande kan ha 90 pace och 90 skott. Alltså, folk borde köra med det här kortet mer än vad de gör. Men man är väl lite rädd att förlora coins kanske. Jag vet inte. Sjukt skott från William. Vänsterdojan. In i mål 2-1. Jag minns att jag bytte formation här. Jag måste köra mer offensivt. Så jag bytte formation. Vände matchen till 2-2. Har ytterligare tilläge. Han råkapar mig i straffområdet. Jag får straff. Sitter fint i mitten. Riktigt gött. 3-2 som sagt. Han får till 3-3. Alltså mina matcher är ganska sjuka faktiskt. För många av mina matcher är riktigt jämna. Riktigt, riktigt jämna är de. Han har lite tur. Helt ärligt faktiskt. Det där målet är riktigt jobbigt att släppa in. Han får några studser tillbaka. Han vinner den här matchen med 4-3. Hade velat vinna den här matchen. Sjuk räddning. Tror jag glömmer spela in första målet där också eller någonting. Jag kommer inte riktigt ihåg. Vi får dit 1-1 i alla fall med Pato. Kungen. Kyssar han. Alltså, nu är jag lack på FIFA liksom. Då, när jag börjar kyssa folk, då är jag lack på FIFA. Men han ska ju självklart... Vad är det här för mål? 88:e minuten. Vad är det där för mål? Helt sanslöst. Jag förlorar ytterligare en till match. Och där har vi 12-7. Men nu så börjar det intressanta. Jag har alltså 12-7 rekord. Jag går ner en match till. Vinner den. Sen så jag går 13-7. Sen så förlorar jag en match. Två matcher. Tre matcher i rad. Jag går alltså 13-10. Och jag spelar inte in någonting. Jag bara, guld 1 är kört. Guld 2 är kört. Jag lägger ner, jag tycker det är skittråkigt. Jag förlorar varje match. Men efter den där 13-10 rekordet, så bara, fuck it, jag måste ha in Hazard. Nej, jag har Hazard som vänster mitt. Skitsamma, jag slänger in Hazard på 4 kemi som striker. Jag vinner en match. Jag vinner 2 matcher i rad, 3 matcher i rad, 4 matcher i rad, 5 matcher i rad. Tills jag alltså går 18-10. Och nu börjar jag inse att jag kan fan ta guldet, alltså jag spelar riktigt, riktigt bra. Så jag går alltså in i min, vad blir det då? Näst sista match och kommer emot det här laget med Hazard player of the month. Vi har Auba player of the month. Vi har Ferdinand som mittback. Vi har riktigt bra lag. Vi har lite tur där faktiskt att den där inte går in. Dock så hade det varit ett BS-mål om den hade gått in. Men vi drar dit bara smack så har det bort i stolpen. Fred bara bombar dit den. Riktigt fint mål. Men nu börjar jag möta bra spelare. Men jag börjar själv bli väldigt bra på spel. Eller jag börjar komma igång med mitt lir eller vad man säger. Jag börjar spela riktigt bra. Han får dit den, tror jag. Nej, det var räddning. Riktigt grym räddning där faktiskt från Färman. Vi har lite tur. Pato är så nära på att trycka dit 2-0. Han har sitt sista läge i 90:e. Kan han sätta den? Vi blockar, han vinner tillbaka den. Vi har den. Eller? Nej. Och vi får den äntligen. Vi slår ut den till högerkanten. Och bara tjongar iväg den. Bort med den. Vi har alltså 19-10. Vi går in i sista matchen. Och jag möter faktiskt en person med ett jävligt konstigt lag. Jag bara... antingen är den här killen en pro player eller så är han riktigt urkass. Men det ska faktiskt vara en person som vet vem jag är. Så jag tror han körde lite mer seriöst den här matchen på att han såg liksom min gamertag. Han skrev till mig nu efter han på Twitter och allting. Men vi sätter dit den redan i andra minuten där med Hazard. Men den här killen var bra. Han var riktigt grym faktiskt utifrån vilket lag han hade. Som ni ser, han har lite flyt. Han kommer till ett jätteläge faktiskt. Nickar den och min målvakt räddar. Nu vet vi fan vad hans mittback gör faktiskt. Klantigt. Men vi får en straff i alla fall. Jag tar den alla dagar i veckan. Det är bara sätta den och stänga matchen.
Men han ska ju självklart rädda den där straffen. Så det här är inte kört än för honom. Riktigt jämn match faktiskt. Finessläge ska sitta, men gör inte det. Kommer till ett tilläge med, om det nu var Lukas tror jag det var, ett volleyskott som jag tycker borde sitta. Sjuk räddning, men han får returen och det här ska bli ett ännu bättre läge. Kolla bara på det här läget. Den studsar på min back, på min målvakt och ut. Förstår inte hur den där inte gick in. Riktigt tur har jag där. Lukas tror jag det var, med ett finesskott, ska också sitta. Under ribban, eller ja, ribban. Nu börjar jag bli lite så här frustrerad, för man måste sätta sina chanser i weekend league verkligen. Vi sätter dit den där, men det är offside. Man bara blir mer och mer frustrerad. 45 minuten här. Han dribblar sig igenom. Och 1-1. Och nu börjar bli, alltså jag är sjukt nervös den här matchen. Jag är riktigt, riktigt nervös. Jag gör ett BS-mål. Äntligen ett BS-mål i dig. Äntligen. Jag leder med 2-1. Och nu behöver jag bara spela av matchen. Det enda jag behöver göra är att spela av matchen. Vi kommer till ett ytterligare jätteläge. Hans målvakt räddar igen. Men jag maskar sönder från 85 minuten. Och vi lyckas. Av någon konstig anledning lyckas vi få guld 1. Vi drar alltså 7 vinster i rad. Vi behövde 7 av 7 vinster för guld 1. Och vi lyckas. Vilket är helt makalöst. Och den här videon blev enormt lång. Den blev typ 25 minuter lång. Så har ni gillat den här videon. Och vi kan göra så här. Förra gången så skrev vi kebab är gott. Till alla som har kollat klart på hela videon. Alla som har kollat klart på hela den här videon. Skriv köttbulle där nere i kommentarerna. Så blir det bra. Men tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Gillar ni Weekend League Recap? Vill ni ha den längre, skriv den ner i kommentarerna. Eller längre kanske inte går. Men vill ni ha den ungefär den här tiden, skriv den ner i kommentarerna. Vill ni ha den kortare, skriv den ner i kommentarerna. Så hörs vi helt enkelt i nästa video. Ha det bra. Hej.